vi har välkommen ombord på den här Norwegian-flygning till Helsingfors. Flygtiden är beräknad till 1 timme och 20 minuter. Vi har viktig information om säker användning av elektronisk utrustning ombord. Du kan använda din telefon och minnessurflänsar under hela flygningen så länge det är satta i flygplansläge. Större enheter såsom bärbara datorer ska stängas av och placeras i handbagaget före startlandning. Av säkerhetsskäl är det inte tillåtet att använda powerbanks ombord. Om din elektroniska utrustning är återkallad, går sönder, blir överhettad eller försvinner ombord, vänligen kontakta kabinpersonalen omgående. Good morning. On behalf of the entire crew, I would like to welcome you aboard this Norwegian flight to Helsinki. Our estimated flight time is 1 hour and 20 minutes. We have some important information regarding safe use of electronic devices. You can use your mobile phones and small tablets during the entire flight, as long as you are in flight mode. Larger devices such as laptops must be switched off and stored in your hand baggage for takeoff and landing. For safety reasons, you cannot use power banks on board. If your device has been recalled, gets damaged, overheat, or is lost on board, please inform the cabin crew immediately.